tillsammans i Stoppatjuven kan nu butikerna kommunicera och hjälpas åt. Så hela området blir en mycket tryggare plats att jobba på. Och därför så vet jag att ni kan öka er trygghet. Ni kan sänka ert svinn och ni får en mycket, mycket behagligare arbetsmiljö. Tillsammans kan vi göra skillnad.